skulle du bli orange om jag blandar fel. Men alltså, vad är detta? Det är ju vår tur att ha fredagsfika, men vi jobbar på morgonen. Jag tyckte det var fint. Ja, det var fint. Man ska ha en illusion av att det är morötter eller det är mer rödbötter här. Mm. Just det, men ändå väldigt längd. Ja. Det kanske är långt. Jag har fått höra att jag ska försöka hålla det lite kort. 28 är okej. Filippa. Ja. Oj, vad gott. Bandar du igen? Hur är läget? Jo, det är bra. Jag tänker att det blir som bättre. Ja, bra. Skinnar man. Färga lite fel. Det finns en rödbete just där. Det blev rödbete. Hej! Hej! Nu kommer jag att stå och smacka i. Tänk inte på att du fortfarande är här. Insättningen. Ja, precis. Det är någonting med det här med Vi får snacka upp det för det är på ska banda, för det blir du och sen. Ja. Lever hon ett bra liv idag, den där knivhuggerskan? Ja, just det. Sen var jag inte på det här. Det är bara fröer i stort sett. Det här knäckebrödet. Ja. Det är någonting som heter mandelmjöl som är olika frön, så det är vatten och olja. Så det är glutenfritt. Nej, det är exakt. De har